What up powergamer.se och god dag Andreas Rick. Tja. Idag ska vi sätta oss ner ännu en gång och spela JoJo's Bizarre Adventure. Men full version av den här gången, Battle. Exakt så, full version här gången, för spelet släpptes ju i fredags. Battle no Kototsuka Tsurutsu. Och ja, du vet ju exakt vad det handlar om, så att, jag vet inte, vi hoppar väl in och testar lite. Vi tänkte, för nu kan vi kolla på storyläget, för det fanns ju inte tillräckligt i den demo-version vi satt med sist när vi gjorde videot. Och bara allmänt så lite snack som möjligt och så lite, eller så mycket spel som möjligt, skulle jag säga. Men ja, jag tänker vi börjar med storyläget här. Ja, det är så fuckat. Jag har spelat en bit i storyläget här. Det är uppdelat i olika kapitel. Och jag är på kapitel 2, så tänkte vi kan hoppa in och fortsätta därifrån. Varje kapitel fokuseras på olika karaktärer. Ja. Och varje kapitel är uppdelat i episoder som ser. Okej, så att man väljer liksom inte bara person till person. Nej, precis. Utan nu like hell I will. Itrasha. Det är så mycket japansk dialog att det är helt sjukt alltså. Ja. Och så kan man läsa på sig lite story. Man kan läsa på sig lite story mellan uppdragen, så man verkligen håller sig up to date med vad som händer i storyläget, att säga. Mm. Att story är jag kommer ihåg klart. Det här. Jag kommer ihåg det här från serien. Ja, ja, du har ju sett serien. Jag har ju bara spelat där, men ja. Jag har sett värre i alla fall. En 6 ticks. 60 ticks. Ja, 60 sekunder. Okej. Ja, han är ju en av de pillar-männen. Ja, uppenbarligen. Ja. Jag gillar att de faktiskt har översättning också. Ja. Konjär. Aj. Alltså, Buamu står liksom. Alltså, hans pose. Ja. Upps. Kuraka Boreng! Och du ser att jag har lite olika, att jag får achievements när jag använder vissa skills och sådär. Okej. Okay. Som är relaterat till storyn, att, ja, att jag använder skills som faktiskt används i den fighten, så som jag har förstått det i alla fall. Ja. Det finns alltid lite, i storyläget så finns det ganska mycket hidden objectives som man kan utföra under, ja, under striden. Wow. Ja. Sådär. Din motto. Jag vet inte, jag är så mesmerized av detta varje gång jag tittar på det. Ja, men jag tycker det. Jag tycker det är ett fantastiskt fighting-spel. Ja. Jag är så nöjd med det här, verkligen. Kunder dig ju! Fan, jag minns till och med den här scenen då. Är det serien. Så? Ja. I och med, du ser han pillarmännen också som sitter där vid den. Ja. Brasan. Ja. Så att de har ändå viss känsla med detaljer, är det ju... Ja, visst. Tror jag det är Joes mussa som står där bredvid också, eller något sånt. Josef och Josta! Fan, det går inte så bra. Nej! Hej! Jo då. Ja, det var ju lagom där i alla fall. Retired. Jag vet, det är det de säger när de kospär. Vad kan man använda golden till? Men det finns någon sorts shop och grejer. Man, alltså jag gissar väl att man köper kostymer och sådana saker liksom. Okej.
Yes, yes, yes. Jag älskar att det är valet. Yes, yes, yes. Eller like hell I will. Ja eller nej. Jag älskar den här karaktären ACDC. Han ska egentligen ha, tydligen ska han egentligen ha hetat ACDC, alltså, och stavats yeah. ACDC som bandet. Men på grund av lite copyright infringement så fick de stava som ECDC. Ja, jag vet inte om man faktiskt stavar det som ACDC i animen eller mangan. Det kan vara så, för det var så yeah. just för spelets skull. Ja, så, precis. Så fick de inte rättigheten att använda det, så att då fick de stava om det som sådär ECDC. Lisa, Lisa. Ja. Just det, Lisa liksom. Jo, han... Han stavade ACDC faktiskt. Lagom creepy. Han känns lite som just hur han står. Och när han slåss känns han lite som Voldo i Soul Calibur. Vad fan är det han gör? Han, det är någonting med han manipulerar sitt eget blod. Ja, så också fattat det här. Åh nej, nu ska jag inte stå shit. Där. Jag fick med honom i fallet i alla fall. Ja, ja, man manipulerar sin egen kroppstemperatur på något sätt, så som jag förstår ja. Det. Och typ eld liksom. Men det har säkert med hans blod att göra. Hurra! Fan, jättejobbig den där blockaren. Det är ok. Ja. Kuraka boomerang. Just det, sa han där innan så I can read you like a book. Ja. Det, han sa någonting sånt också i serien. Är det så? Åh ja, oh, nej, nej. Vad är det? What the hell? Det gjorde inte ens någonting. Nej. Fan. Kom igen nu. Dö! Nej. Nej. Sparka ansiktet. Ja. Funkar alltid. Nej, nu ska jag skärpa mig. Ja. Ni ska få se en riktig uppvisning här. Jag ser det. Jag är inte imponerad. Jo, men kom igen nu. Jag håller precis på att komma igång. Jag har inte lärt mig den här karaktären riktigt. Jag har några andra karaktärer som jag faktiskt gillar väldigt mycket att spela. Okay. Som jag kan bättre. Du kommer att få se. Nej! Fuck! Nu har jag honom. Eller? Jag har så lite. Yes! Nu då! Ja! Slapp i bakhuvudet lite. Ah, nu är det nere. Sätt så bra några kåre. Typ såhär Voice of Despair. Nej. Moron. Nu kommer hästen igen där. Ska jag få in honom där? Kuraka boomerang. Nu går det bra i alla fall. Ja. Den här ronden ska jag göra. Så ja. De går in som en liten rage mode när de har väl lite liv kvar. Ja. Så är det som i tecken. Ja, exakt som i tecken liksom. Så man blir lite farlig där på slutet. Alltså den där minen. Yes, yes. Yes, yes, yes.
tamashi. Seperi no tamashi. Seppeli är ball också. Eller Bruce och Pelle är två stycken. Ja, en yngre och en äldre, eller hur? Ja, den äldre, han är ballast. Nej, jag tycker om den yngre. Alltså? Han, jag gillar att spela honom i det här spelet i alla fall. Ja. Han är en av mina favoritkaraktärer, skulle jag säga. Som är kul. Ja, exakt! Det här är en av mina favoritkaraktärer. Den här killen kan jag faktiskt lite bättre, så nu kanske kan ge lite en bättre showing här. Han har ganska stor fördel av att ha lite längre avstånd när han slåss. Han är ingen riktig sån infighter, utan han har ganska bra midrange attacker. Ja. Med det där röda fältet. Ja, det är det. Det röda fältet, det är där stage hazards aktiveras. Ja, precis, så du väcker hästarna då. Eller? Exakt, ifall någon blir nerknockad inne i det området. Okej. Ifall någon slår i marken efter att ha blivit nerknockad där, då aktiveras den stage hazard. Det är då hästarna börjar springa runt. Ja. Och sen så är den aktiv för resten av matchen för alla ronder. Habunno spark! Nej! Input miss. Ja. Man hörde till och med han... så, gliding bubble kick. Oh, nu då! Man hörde till och med han som sitter ner, man hörde han prata också. Ja. Så. Ja, men det är mycket sånt. Att de andra är aktiva liksom. Jag börjar med mycket mindre liv än honom, ser du det? Ja, jag ser halva liv på borta. Det är sådana liksom conditions som står i striderna. Ja. Soul Calibur har ju mycket sånt. Ja, och Naruto-spelen också. Nej! Jo, lite. Jo. Jag solar iväg bubblor åt fel håll. Fan. Good. Alla oh, shit. Ja, David. Appa. Retire då. Han Caesar, han är ju italienare, tror jag. Det är så. Ja. Så han är så här smörig med alla tjejer och sånt. True warriors love friendship and respect. Sjukt sköna achievements och trophies i det här spelet. Alla heter jättekonstigt saker. Mm-hmm. Jag försöker hänga med här. Just det. Jag gör mitt bästa. Bra att jag har med mig dig som kan förklara storyn alltså. Ja. Det är någon sorts redstone som verkar jätteviktig i alla fall. Jättecentral. Ja, den är viktig för att de behöver den för att om det var för att bli helt odödliga eller någonting sånt. Okay. Alltså de kommer ju från en annan. De är inte människor, de är ju typ en annan ras eller vad man ska säga. Aha. Skurken alltså. Ja. Och sen så han har något jävla
antidote i sin lep. Han du slåss mot nu. Ja, ah, just det. Jag kommer inte ihåg mitt var. Förut. De har nämnt honom förut. Liksom. Ja. Jag kommer inte ihåg mot vad, jag kommer inte ihåg vem som behöver. Om det är Jojo som behöver det kanske. Nej, jag vet inte. Och nu. Ja, ibland lyckas man. Kracka boomerang! Ja. Fan. Så då. Jag kan inte använda Wake Up Ultra och sen Scrub. Mm. Jajamän. Boom. Doda, suge daro. Moshi moshi. Alltså... Om du behöver en anledning till att lära dig japanska, Joakim, så gör det, för att då blir spelet ännu roligare. Ja, jag känner det. Så ska det tas. Ja. Så ska det tas. Ja, nej, man vill inte spela det här spelet på engelska. Vi ska ju spela det på japanska, helt klart. Ja. Men valet finns. Så rör det inte, ifall ni tycker att det är fruktansvärt jobbigt. Hur är det? Kan man byta stance i detta? Ja. Eller jag vet inte hur det funkar. Men det är det här, du vet, när det blixtrar till så där och det stannar till för en sekund. Det är för att jag tyckte att du stod, stod bakvänd innan, nämligen. Men jag kanske bara så fel. Alltså det är inte olika stans med olika poser typ. Och det funkar olika för olika karaktärer. Mm. Ja, so far so good. Ja. Men vi kanske inte ska visa allt med förstår inte. Jag tänker vi kan ju stanna där just förstår dig. Men som sagt, det är olika kapitel. Ni ser att det handlar alla om olika karaktärer liksom. Ja. Det är bara den Jojo som var där som jag har sett. Okej. Okay. Bara Jojo som jag inte har sett. Vad är lagom? Ja. Och så kampanjläget här, det är online alltså. Okej. Okay. Vi kanske skiter i oss in nu för man vill inte hålla på och sitta och vänta på server. Men det är liksom olika... Alltså den jävla grejen när i höger. Men det är olika liksom, man kan slåss i olika sorts eventmatcher liksom och få medaljer och grejer. Och sen så har du såklart ett helt vanligt versus läge som både offline och online. Ja. Speedwagon Sam. Jag har inte låst upp så mycket karaktär eller, men jag har inte haft möjlighet att göra det, men det finns ett par här. Det finns en här jag tycker är ganska intressant. Den här killen. Han har en ganska intressant spelmekanik. Jag ska nästan ta och visa den, tror jag. Johnny Joestar. Han ni kommer märka. Men han är typ förlamad under kroppen. Aha. Så han kryper runt på marken. Men ja. Fan, jag tror de ska... Var det inte Anders som sa att man nu ser såg med Jojo? Ja, det kan stämma. Eller det är ganska bra. Man kan välja vilken bakgrundsmusik man vill ha på banorna. Har man låtar som ligger på sin hårddisk på konsolen kan man aktivera dem. Det ska vi inte göra nu på grund av... Skrillex. Ja, vi ska inte lägga på någon Skrillex nu, för då blir det alltid lite copyrights-problem. Men man kan ändra bakgrundsmusiken, så man kan liksom välja sin egen bakgrundsmusik. Om man har egen musik, så det är lite kul. Absolut, absolut. Men du kommer se den här karaktären, som sagt. Han är förlamad under kroppen, men han har en häst som han rider på och slåss på. Men han kan bli avknockad från hästen och då är man värdelös. Då vill man upp på hästen igen. Ni kommer se. Jag tycker han är otrolig att spela i alla fall. Väldigt mycket sådana karaktärer som är... också. Väldigt mycket karaktärer som är väldigt annorlunda liksom. Alltså det är jävla bös. Ja,
Jaha. Exakt så här ser ut. Fan vad skum. Ja, men det finns väldigt mycket. Slåss med häst. Alltså jag fattar inte vad den här gör. Fast det blir avnockad från hästen. Men då vill man stå upp igen fort som fan. För han är riktigt värdelös när han är på marken. Då kommer man upp på hästen igen. Är rätt. Nej, nästan fan. Och så ja. Jävlar, nu kommer han. Kolla nu, inget kul läge att vara i. Aj, aj, aj. Fuck. Det var inte bra. Jävlar vad jag skadade. Fan, jag kommer nog fissa. Fan, alltså han blir så dålig när han inte är på hästen. Alltså då är han helt värdelös. Man kan knappt röra sig. Fan. Nej. Det är ett jävel, kom inte tillbaka! Jag får stiga teabagga, vad fan. Så! Kom igen då! Nej! Så där. Jag är rätt på hästbakan i nullet. Ja, nu jävlar, nu tar jag ledningen. Så ja. Han har lite range-attacker också som är ganska bra. Ja. Fuck. Oh! Ja, oh, grab-attack. Ja, okej. Okay. Det är ganska bra för då knockar man ner dem. Ja. Oh, då har du han nästan. Ja, nu har jag. Nu jävlar. Alltså, fuck. Jag får inte varför jag knockas av hästen när jag gör den jävla gråt-grejen. Jag försöker förstå, vad fan. Nej, jag förstår inte alls. Men jag tror det är någonting när han har lite liv så händer det liksom så att allting resetas. Kan vara så. Att det är någon sån special ability. Nu är jag där. Ni. Vad är de vita grejerna där med? På min karaktär? Ja. Det är olika, alltså det är hans ammo. Så du ser, okay. den används varje gång jag... Ja. Alla karaktärerna har ju sin egen spelmekanik, och det är jävligt roligt. Ja, där fick jag honom. Bra. Retire! Så nu vill jag säga att jag möter någon annan än fucking Wamo. Ja, jag vet. Jag tänkte att vi skulle stanna där nästan. Ja, okej då. Jag tror vi har visat det vi kan visa av Jurgen's Adventure. Ja. Nästa som väntar är lite fyllematcher oss emellan. Ja, det är fan med. Men jag har sagt det förr, jag säger igen. Jag tycker det här är ett fantastiskt nytillskott till fighting-genren, måste jag säga. Och jag sa fan att jag vill ha detta. Ja, men jag har fortfarande många timmar framför mig att planera det här och riktigt så där bemästra på Street Fighter nivå liksom. Ja. Som sagt, släpptes till butik förra fredagen, så är ni sugna på att skaffa det själv, så spring ner på stan eller dra hem det digitalt. Tack för att du stod med mig, Andreas Rick. Tack själv då. Powergamer.se.